kjenner YouTube. Idag tänkte jag visa er mina systeminställningar och sådär. Alltså hur bra dator jag har och sådär. Och så tänkte jag även visa mina Minecraft-controls och settings och sådär. Så vi börjar med datorns inställningar. Hur man gör för att kolla upp dem på Windows 7 är att man går in på start, kontrollpanelen. Jag har den här. System och säkerhet. Trycker på se mängd. Under system så finns det en knapp se mängd RAM inne och processis hastighet. Tryck på den. Och då ska du föra upp den här. Jag ska trycka på den. Och så står det så här, Windows 7 Home Premium. Dun. Standardklassificering 5,9. Dator är skitbra. Den här processorn. Installerad RAM-minne. Systemtyp. 64 bitars system. Och... Ja, om man kollar här. Om man kollar här. Om man trycker på standardklassificeringar. Så får man upp den här sidan. Och... Komponent, vad som klassificeras. Jag har processen på 6,5, min RAM 7,1, grafik. Ursäkta om ni hör mina föräldrar i bakgrunden. Grafik 6,7, spelgrafik 6,7 och Premiere hårddisk 5,9. Så det är mina datorinställningar. Nu tänkte jag visa er Minecraft-inställningarna. Okej, nu är vi i Minecraft. Och jag har de här inställningarna. Pausa videon för att se bättre. Ibland kan jag ha den på Moody. Jag spelar fast med så där. Måste ha på Moody. Men vanligtvis har jag på Bright. Sen här är mina settings här. Och sen controls. Här är mina controls. Jag tycker det är button 3. Ni vet vilken det är om man har mus, så är det bara att trycka på musljudet. Ska vi se in-game. Testat. Bryr inte om det. Så här bra går mitt Minecraft när jag spelar in ungefär. Det varierar lite, jag vet. På FPSen, det står Minecraft beta 1.8.1 och sen här. Står FPSen. Så ni vet hur bra FPS jag har. Det är mycket mer i vanliga fall. Jag får över 100 faktiskt när jag inte spelar in. Men om man sätter av här. Om man har derp. Jo, för er som inte vet hur pickblock funkar, så är det så här att om man har ett dirt block i sin inventory och det är vanligt. Jag kommer inte ihåg vilken setting det var vanligast på, men jag har i alla fall på P. Så om jag har ett dirt block som ni ser där i min inventory där, och så har jag en på en annan ruta där, och så har jag min markör släktad runt typ den rutan, och så gör jag så här så ni inte ser att jag scrollar eller någonting. Och så trycker jag bara på P. Och då håller jag inne på dirt och gräs, samma sak. Så då byter den automatiskt till dirt. Och för list players håller jag bara in mushjulet för att kunna se listan av spelare. Jag har tyvärr ingen server visade på just nu. Gå och döda en varg här. Det är varg. Bra varg. Okej, jag borde göra så här. Var är nej, vad ska jag göra? Aha, varg. Ja, det har fått extra. Nice. Varg. Jag är med. Svar. Oh, vad gör du? Jag dör. Ha, dog. Okej, så det är mina inställningar. Och vi ses i nästa video.